Nu har det blivit dags igen för Arkitekten, ett populärt inslag här i Nyhetsmorgon lördag. Thomas Sandell är här, välkommen! God morgon! Hur är dagsformen? Även är det är bra, tycker jag. Jag har ju också genomgått en corona, men nu är jag klar. Du är klar. Ja kan andas röra på ja, Jag ber ja. får gratulera. Ja, tack så mycket. Eh, vi ska tala om villor idag. Och då ja. tänkte vi kunde inleda med den här stora, vräkiga palatset som nu har att Det skulle tillhöra Putin själv förnekande. Men ja. Ja, det känns ju inte helt omöjligt kanske om man tänker på Nej, estetiken. men man kan väl säga så att det, det bara för att man har gått om pengar så behöver det inte bli bra. Och jag kan säga att den här villan kanske inte skulle platsa på min topp fem-lista. Nej, vad är det vi ser egentligen? Mm. Ja, det är... Ja det, är, ja, det är en stor villa helt enkelt som är oproportionerlig och lite in, ja, ganska ful om man ska säga precis uttrycka sig enkelt. Skulle du vilja säga att det ibland är ett problem att ha för mycket pengar när ja, man ska bygga Ja, är, det är ett problem att ha obegränsade resurser, obegränsat att man får göra precis vad man vill. Det är ett stort problem. De villor som jag har valt ut här i topp fem-listan, de är alla överraskande små när man kommer dit. Ja. Men, men de har betytt otroligt mycket för arkitekturutvecklingen, de som jag har valt. Och det är temat för dagen, villor. Och det är också, allt fler vill ju faktiskt bo i hus, det såg vi inte minst på villapriserna som vi stiger ja. på flera ställen runt om i landet. Vad börjar vi då i de här ja, men, historiska vi bör, valen? Vi börjar lite grann med en kort historia om villor. Alltså den första villan som man egentligen känner till, det är en som heter Hadrianus villa utanför Rom i Tivoli. Och det, ordet säger precis vad det handlar om. Det skulle vara kul. Det handlar egentligen om att man vill flytta ut lite på landet och ha det lite slippa trängsel och värme. Ungefär i, inre, som nu då? I, exakt som nu. Så det här var hundratalet efter Kristus. Och eh, han satte då liksom skola. Sen kan man säga att den, villorna i vårt land, så den första villabomen kom egentligen Alltså, slutet av 1800-talet, början på 1900-talet. Man börjar liksom älska det här friluftslivet och man bygga villor också utanför städerna. Den stora boomen kom på 70-talet. Den här är ju den vanligaste villan i vårt land. Den så kallade 1,5-plansvillan. Och 37 graders takvinkel finns. Hur många som helst Vi har alla bott eller varit i en sån här villa. Ja, vad, vad tycker du om den här villan? Det behöver man, nej, men, baktala, nej, det behöver man absolut inte göra. Det är, liksom, det är en praktisk villaform och den är, fyller funktioner. och har ett takfall som gör att snön faller av. och så där. Det, den, är, den är helt okej. Okay. Sen går du att göra det på många olika sätt, så att den går att göra intressantare. Och så. Men som en grundform så är den jättebra. den här villan. Mm. Men då tänkte jag att vi skulle börja med vår med vår lilla lista. Och som nummer fem så har jag valt en villa som verkligen definierar drömmen om sommarboende och ett villaboende i vårt land. Det här heter Villa Ljunghusen. Det ligger i Ljunghusen förstås. Och det är Per Friberg som har ritat. Arkitekt 1960. Och Det här är ju skitsnyggt. Alltså du har den här kopplingen ute, inne. Titta, huset är rest upp från marken. Man har alltså inte gjort onödiga avtryck på marken. Mm. Så När huset en gång i tiden försvinner så är marken kvar. Hela huset står på plintar. Ja, det, gör det. det. svävar ungefär en halv meter upp. Ovanför, för marken. Och det här är otroligt stiligt. Och såna här små som alltså Man blandar egentligen bondearkitektur bonde med det moderna. Det fanns, man kunde göra stora glas. Ja, det här är väldigt Men det här, Den här villan har haft ett enormt inflytande på hur vi andra arkitekter ritar sommarhus eller hus överhuvudtaget. Och vad är det för nuliga? Det är ute inne i effektivitet? Den här, ja, den är ute inne. Den är byggd helt i trä. Material som vi tycker om och andas med. Och så där. Sen så ska <laughs> vi hoppa vidare. Nu kommer vi till ja. plats nummer fyra. Nu börjar vi bli lite mer internationella och som har beökt den här villan, som heter Villa Majerea, ligger i Björneborg i Finland. Ritad av en arkitekt som heter Alvar Aalto, en farbror som gjorde att jag egentligen blev arkitekt. Men eh, Det här är en otroligt skickligt jord. Han blandade egentligen internationella influenser. Det som hände ute i världen, ute 1939 gjordes den här, men med finsk byggnadskultur. Alltså, han blandade otroligt skickligt det man kunde göra i Finland med internationella influenser. Man kan säga att han egentligen byggde in skogen i sin villa i det här huset. Det är ju inte bara ett hus, det är ju en inredning. Det är en inredning. han gjorde alla möbler. Han var ju också möbelformgivare och gjorde allt möjligt. Men det här, är, här har jag varit. Jättefint. Och precis som jag sa förvånansvärt ganska liten villa. Hur många kvadratmeter är den? Här? Jag skulle gissa att den är cirka 250. Mm. Ungefär. Men det är, ja, det är väldigt, väldigt... När du då återkommer till de här de favoritvillorna, plockar du detaljer? Eller liksom är det, ja, det, liksom, ja, det Detaljer, allt. Det är taket, och det är den här, alltså, som jag sa, man bygger in skogen. Tänk dig, han har liksom lyft in en liten björkdunge här som, som gör att den här svävande trappan åker upp. Men Han, han, han tog liksom också de här, som jag sa, de internationella influenserna Men han byggde egentligen in naturen i ett hus. Ja, det här är riktigt riktigt bra. Eh, biblioteket med... lite, ja, Alla möbler ritar ritade av, av Alvar Aalto. Och ja. Nummer tre, här är <laughs> kanske en av världens mest publicerade villor. Den här hamnar på, på på cover, alltså på omslaget på Time Magazine 1938. Falling water of, mm. av, av Frank Lloyd Wright. Pennsylvania ligger ja, för en... en Kaufman som hade en stor varuhuskedja i Pittsburgh. Och det här är, här svävar, den här balkongplanen svävar ut och in, och här tar han verkligen in naturen. Den här Kaufman som då beställde villan, tog för givet att det här, den fina tomten hade köpt med ett vattenfall... Att Här kommer jag titta på det fina vattenfallet. Nej, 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 Frank Lloyd Wright ställde huset på vattenfallet. så att man... Vilket naturligtvis gjorde att det är otroligt komplicerat att bygga. Men så här ser det alltså ut. På vattenfallet, över vattenfallet så ligger den här, här villan. Och vad vinner man på det tycker äh, du? Men, alltså, det är ju, framförallt så, också det här att ta in naturen i en, en byggnad. Och nu ser ungefär som om man tittar på den här. Det känns som det växer upp från berget. Samma material som berget neder, eller neder, marken nedanför. Och så de här balkongplanen. Jag vet, jag har läst beskrivningar av de som, de som har blivit övernatat här. Har störts otroligt mycket på det här vattenfallet. Men det är väl ungefär det. Men det här är en jättekänd jätte villa. Och där är en interiör. Ja, och han kan säga så här. Han, en villa som jag inte har med på listan, men som egentligen borde ha varit med också. Det är den här, Villa Kats Katsura. Den från 1600-talet i Kyoto. Arkitekter började åka till bland annat Frank Lloyd Wright. Åkte till i Japan i början på 1900-talet, och inspireras otroligt mycket av det här sättet att organisera rum. Vi har I vår kultur så adderar man rum efter rum. efter rum och så har man. Men här i Japan så, var det, så upptäckte man att här har man liksom inga riktiga rum. Det är skjutdörrar, man, man har kontakt med naturen. Och det här den här villan gjorde ett otroligt intryck på alla arkitekter från den tiden. som var där. Vad kan man se för inspiration i Sverige? just ifrån? Eh, man kan säga så här. Eh, det här som vi kallar för öppet sammanhang, alltså att köket har ett öppet sammanhang med vardagsrummet, som är väldigt vanligt idag. det är ett resultat av att arkitekterna på 1900-talet åkte hit och tittade ah, på den här villan. Till Japan. Ja, ja till Japan. annars hade det inte sett ut så där. Sen som på plats nummer två så kommer vi nu till... Det, här, det är kanske den, den, själva är eh, för allt modernt. Fortfarande. Den här villan är nästan 100 år gammal. Här, det är Le Corbusiers villa, La Ville-Savoie, en bit utanför Paris. Och Det här gjordes också så, kan man säga, som ett sommarhus. egentligen. Men eh, den här villan... Alltså, tänk dig, 1929... Hade den här gjorts idag hade den här fortfarande varit toppmodern. Eh, Corbusier var ju känd för att... Eh, Tänka att bostaden skulle vara som en maskin, men det skulle inte se ut som en maskin utan också liksom upplevas som, som ett vackert hem. Han ville till exempel, han kom till Stockholm, föreslog att hela Stockholm skulle rivas. Man skulle behålla Stockholms slott och Nationalmuseum. Resten kunde man jämna med marken och bygga hus, då naturligtvis ritade av Corbusier själv. Mm. Men det är också den här arkitekturen som många av de som idag gör uppror, så att säga, vänder sig mot. Ja, exakt. Och då, då retar man sig på en byggnad som är över 100 år gammal. Men... men den här, alltså det finns, det finns arkitekter, kända arkitekter som har byggt hela sin karriär på att göra den här villan om och om, och om igen. så det är, den, har, den här villan har haft ett enormt inflytande på det som som vi definierar som modern arkitektur. Men det var ju inte okontroversiellt. Visst var Frank Lloyd Wright också lite sur på Corbusier bland vissa byggen som alltså Det intressanta är att alla de här villorna som jag har valt, de alla gjorde ungefär samtidigt på 30-talet, more or less, ungefär tio års skillnad. Så att det, det måste ha varit en tid när det var extremt modernt. Men som nummer ett så har jag faktiskt inte valt den moderna villa, kanske utan jag har valt en villa som den här villan har under alla tider haft mest inflytande på hela arkitekturhistorien. Vita huset som vi pratade om förra gången, hade inte sett ut som det gör om man inte hade tittat på den här villan. Andrea Palladio, 1580. Jag tror att vår veranda på landet också har någon inspiration. Det har den säkert. För jag men, med, och det, och det, nu tycker vi att det här ser ut som en gammal villa i största allmänhet. Men på, på sin tid, det här var en punkarkitekt. Rock'n'roll-arkitekt Andrea Palladio. Han gjorde allting som man inte skulle göra. Han vände ut och in. Det som förut var inåt, det vände han utåt. Och att göra tempelgavlar åt fyra håll. Det var ju liksom unheard of. Mm. Men... Han gjorde det, och han blev otroligt, otroligt uppmärksammad för den här villan. Och under alla tider så har den här villan inspirerat oss arkitekter mest. av alla. Så därför så tänkte jag att det här blir då nummer ett. Ja, jag Paladio. Paladio. Andrea utan Den ligger utanför Vicenza. De som Tack så mycket. Och då kan man gå ut idag och titta runt på byggnaderna och hemse var inspirationen kommer ifrån. Ja, ja, tack så mycket, arkitekten Thomas Sandell.